Hej och välkomna! Idag så ska vi visa hur man tar bort drawings i Robot Studio. Så vad du gör är att du öppnar programmet och så ser vi att här finns lite drawings som inte ska vara där. Så du går in i menyn högst upp och klickar du på Graphic Tools. Och så ser du i listan till vänster att alla drawings ligger där. Så vad du gör är att du kan markera den översta, hålla in shift och sen markera den nedersta så kommer alla att bli markerade. Och så kan du bara högerklicka och välja delete. Eller så kan du välja att gömma alla drawings ifall du inte vill ta bort dem. Vi vill ta bort dem så vi klickar på delete. Ja, det var det. Så graphic tools, välj dem i listan och så klickar du på delete. Tack och hej!